I love you. Jag är inte tom. Det är nog mycket tufft som hon har varit med om. Och vi skäms inte för något. Vi är stolta över henne nu och för alltid. Så är det. Mamma. Nej, jag... Hon är så känslig. Mamma. Vad blir hon så? Jag vet, hon gråter till filmen. För mig är viktigt att alltså att ingen äger någon, utan barnet är någon tillgång som man ska vara glad och stolt över. Och ska man hjälpa till, alltid. Det spelar ingen roll vad den gör. Så att jag är stolt över henne. Ja. Give up. Gulliga.